Hallå mina vänner, så allting är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag så är det Fortnite som gäller. Det vi ska göra idag är att vi ska gå upp i level 100. Alltså vi är no joke typ 99,9. Vi typ öppna en kista så vi är level 100. Så vi ska gå upp i level 100 idag och låsa upp alla grejer. Och vi ska göra det här med lite gaming gear alltså. Komplett har ett eget märke som heter Swive och de tillverkar all sorts gaming gear. Och idag så har vi klickat hem och beställt hem lite av deras streaming tillbehör alltså. Så den här videon är alltså i samarbete med Komplett. Och det vi ska göra idag är att vi ska lira med deras streaming gear. Jag har plockat hem lite olika grejer. Det ska bli spännande. Vi har lite bra saker jag plockat hem. Jag skojar inte när jag säger att allt gear kom i två kartonger. Det här är en av dem. Och det vi har i den här kartongen är först ut deras mini-tangentbord. Alltså jag vet inte för det ser hur litet där det är. Vi ska packa upp det. Och sen har vi deras sticks alltså, som är den här. Och det är deras RGB-musmatta. Alltså en musmatta med inbyggda LED-lampor. Ashäftigt. Vi ska kolla den. Och sen har vi ultimata. Den här är jag nyfiken på. Det är fett nyfiken på det här. Och det är deras Hydra Streaming Kit. Jag vet inte, ni ser. Alltså det är full on en mikrofon. Med inbyggd arm, inbyggd shock mount och inbyggd popfilter. För jag ska dubbelkolla vad det kostar. Det var typ under 1000-appen. Ja, prick under 1000-appen. 999 spänn kostar det här. Och man får en hel mikrofon alltid. Jag är fett nyfiken på ljudkvaliteten på den här och hur det funkar. Så vi ska köra med den. Och sen har vi något som är... Det är rätt så nytt för mig. Det är ingenting jag använt förut. Men det är jättepoppis. Ni vet vad det är. Och det är en sån här alltså. Jag vet inte om ni ser. Men jag tror ni fattar varför det kom i två paket. Den här rackaren alltså ska vi testa. Vi ska testa. Hej, vad lätt det var. Ja, vi ska testa den här idag i alla fall. Jag har aldrig kört med en green screen förut. Jag har ingen aning hur jag ska gå. Jag hoppas det är lätt att rigga den alltså. Nej men så att alla grejer kommer som sagt från Swive som är komplett egna märke. Och det är ju lite billigare grejer som ändå ska hålla en hög standard. Så att det vi har här, gud vad är det här? Vad litet det är. Oj, wow! Det är jättelitet. Går det att spela med det här? Det är ett mini-tangentbord. Så att det ni ser som skiljer från ett vanligt tangentbord är att det är mycket mindre. Vi har inga F5-knappar och sånt. Och vi har ingen numpad här bredvid med typ 1, 2, 3, 4, 5. Utan det har vi här uppe. Det ska bli fett spännande att testa den här. Den är jätteliten. Och sen här har vi RGB-musmattan. Och den kommer paketerat så här. Och ni ser, vi har... Okej, perfekt. Vi har USB-kontakten längst uppe till vänster så att den inte blockar musen. Och sen, ja men kolla, det här ser ju nice ut. Det är bra material, det är bra och tjockt alltså som man vill ha det. Ja, och sen så är det bra yta på botten också, ni ser. Så det kommer inte glida runt en massa. All right. Jag kommer länka alla grejer ner i beskrivningen. Och Komplett också har just nu sin kampanj Back to Gaming alltså. Jag menar, det är hösten, det är nystart, det är Back to Gaming. Man behöver sådana mer förklaring. Här har vi popfiltret. Ser typ ut som den jag har nu. Alltså, ser inte ut att vara några konstigheter. Lätt att fästa. Och mikrofonen är... Okej, vi får bygga Lego här. Alltså. Okej, här är shockmounten som mikrofonen ska in i. Det är den här man fäster den på skrivbordet med. Och det som är spännande är att det är en USB-mic. Alltså. Så att den är så här, man kan koppla in den i vilken dator som helst. Man behöver inte ha ett ljudkort eller sånt. Utan det är bara USB. All right, allting är på plats nu. Det finns två saker som återstår att göra. Och det är dels att fixa greenscreenen. Och också så ska vi testa mikrofonen. Och det här är så gamla mikrofonen vi kör på nu. Som vi ska byta över. Och så har vi Hydra här alltså. Så nu snackar vi på den. Jag vet inte, jag ska gå tillbaka och kolla hur det låter sen. Men alltså jag hoppas det är chill. Som sagt, alltså 1000 spänn kostar det. Och man, det tog mig typ 10 sekunder att installera. Man får dels popfilter med, man får mikrofonskydd, man får shockarm. Som gör så att typ när jag trycker på tangentbordet, eller ni fattar, det daskar till skrivbordet så låter det inte så mycket. Det tar bort vibrationer och grejer. Så att mikrofonen hänger liksom i trådar. Jag vet inte, alltså just det tog så här, det tog en sekund att installera. Man kan installera på en laptop, man kan installera på alltså vad som helst USB-intag. Man behöver inte så här krångla med ljudkort och massa sånt. Så jag hoppas kvaliteten är okej alltså. Jag ska gå tillbaka och lyssna på det här nu med en gång. Alltså jag lyssnade på kvaliteten. Det var ju soft. Det var ju inget konstigt. Det lät ju bra. Alltså det kanske poppar lite när man så här går upp. Ha, hallå! Kanske då att man behöver sätta in lite så här limiters och sånt så att den inte poppar. Jag gillar det. Vi är inne i Fortnite och det är dags att testa green screen alltså. Jag har aldrig i mitt liv gjort det förut så att ifall det går hemskt så då vet vi varför det är första gången alltså. Och som ni ser också, vi är på gamla micken igen. Jag ska berätta varför vi är på gamla micken igen om en sekund. Vi ska bara fixa det här först. En chroma filter. Oh wow. Wow, tja, vart är jag någonstans? Vad konstigt. Fett förvirrande. Okej.
Det här är weird. Alltså jag känner mig, det är jättekonstigt det här. Kom, vad konstigt det här är. Jag drar ner lampan lite så där. Okej, kolla, det här ser ju soft ut alltså. Wow, jag tryckte på riktigt på en knapp. Jag tryckte bara på så här kromafilter och sen lade till. Och sen, nu är vi så här, nu är vi osynliga alltså. Okej, ja, det där var inte så. Det där var riktigt enkelt alltså. Det känns fett konstigt med green screen. Jag har aldrig haft det förut alltså. Men, som jag sa innan, vi kör på gamla micken. Och det är för att jag kör Retail Row. Det är för att jag har packat ihop Hydra-micken. Och det finns en bra anledning varför alltså. Vi ska köra giveaway på den. Jag kommer låta ut allting som ni har sett i videon. Allt från tangentbordet jag spelar på nu. Det är jättelitet. Jag fattar, alltså, det är så litet. Jag har aldrig varit med mindre tangentbord. Vi har så mycket plats. Men tangentbordet, mikrofonen, greenscreenen bakom mig. Jag vet inte. Jag kommer då kanske sakna greenscreenen lite. Det var nice alltså. Det var soft. Det var så annorlunda. Men allt i alla fall kommer tävla ut. Och det kommer vara på min Instagram. Så att en av er där hemma kommer kunna vinna allt alltså. Det kommer bli asnice i värsta grejen. Så att håll utkik med Instagram för det. Men fett gulligt och komplett att skicka hem dem här. Och som sagt, de har deras back to gaming-kampanj som är igång just nu när ni ser den här videon. Alltså. Och jag kommer som sagt också länka alla grejer nere i beskrivningen. Alltså. All right, vi är redo. Vi har nya gear på. Alltså tangentbordet är litet. Jag märkte det när jag slog in i Fortnite att jag tryckte så här på delete-knappen. Jag gjorde det när jag var i streaming-varan. Jag så trycker på delete-knappen och bara just det, den finns inte. Så att det är så här, typ delete-knappen finns inte och sen pil höger, vänster och sånt finns inte. Men alltså gamingmässigt, jag vet inte, det är inte... Alltså det funkar ju. Alltså ifall man har ett lite mindre tangentbord eller typ LAN. Absolut LAN. Fast så är det hand... Okej, okay. Det där är Benny eller? Han känns väldigt Benny. Kom igen. Ah, känns väldigt Benny där, eller hur? Okej, okay, vi har en bil här framme. Be careful alltså. Jag vet inte om vi borde ha gjort sådär. Jag vill se, går han backa när han drar iväg? Han drar, eller hur? Jag tror det där var Benny vi mötte innan, eller hur? Det känns jättekonstigt att han bara sköt oss. Han wallhackade oss igenom grejen, ni såg. Det var weird alltså. Okej. Okay. Åh, kolla, vi ser honom på kartan här framme. Ser ni den röda? Alltså, jag är jättestor. Jag är typ lika stor som Black Knight. Ska jag göra mig lite mindre, eller? Jag gör mig lite mindre, va? Är det där bättre, eller? Vi får se, alltså. Annars har jag en till idé. Och det är att vi tar tillbaka rutan. Fast vi bara byter bakgrund på rutan. Vi typ kör någon chill bakgrund. Fattar ni vad jag menar? Alltså, för jag har ju alltid en liten vit webcam-ruta. Vi skulle ju bara kunna sätta tillbaka den. Och sen så bara byta bakgrunden där inne. Det är fett. Jag borde ha gjort det med flytten. Varför gjorde jag inte det? Tänk vad sjukt ifall jag hade gjort det med flytten. Så här, jag flyttar och allting, men så kör jag green screen. Så att det ser fortfarande ut som jag... Alltså jag bara tar en bild på från kontoret. Den gamla kontoret. Så att det fortfarande ser ut som jag sitter där. Och sen så bara helt plötsligt bara en dag så bara drar jag ner gardinerna. Och ni bara, va? När flyttar du? Så allting är helt annorlunda. Wow, det hade ju varit 200 IQ alltså. Det hade varit det sjukaste. Ah, vad dumt att jag inte gjorde det alltså. Någon gång, det vore fett kul. Det vore fett kul alltså. Jag får komma på några bra prank man kan göra. Okej. Okay. 44 trä. Jag behöver ta lite mer kistor. Alltså. Som ni ser, vi håller på att levela alldeles strax. Typ en challenge till och vi är hemma. Jag hypade upp mig lite själv. För jag trodde verkligen att vi var en XP från. Så här, alltså öppna en kista nivån. Men vi har öppnat 3 kistor till min besvikelse. Alltså. Vi är fortfarande inte level 100. Okej, vi får se. Hur långt har vi till... Ja, ah, nice. Är det någon som såg cirkeln här? Japp. Vi har en Tour de Fortnite som gäller idag. Okej, plocka. Gud, hur mycket big pots jag har fått. Men den där... Jag vet inte. Jag vill ta hunting rifle. Det känns som ingen dålig idé. Men real talk, jag älskar den här. Den är asnice. Den är riktigt nice. Jag funderar dock på att byta bort vår pickaxe. Den vi köpte. Eller vi köpte den och fick den med crash test dummy gubben. Alltså den är nice. Åh, vänta, en bil här. Drive to Pleasant Park. Har vi gjort det? Vi har gjort den här förut ju. Ja. Eller var det någon? Nej, det var ju Pleasant Park. Nej, vi har gjort den här förut. Vi behöver inte göra den igen. Jag tror inte det kommer från XP förrän. Kanske buggad. Vi gjorde den för typ förra veckan, eller hur? Åh, oh, kolla. Vi har bil där framme. Vi har bil där framme. Det är okej nära cykeln också. Åh, oh, de har byggt en bensinmack ju. Vem är det som har byggt en bensinmack? Fett soft. Varför inte? Är han... Ja, oh, han kör Tour de Fortnite där framme, ni ser. Kan vi ta en taxi? Vänta, kista. Big Pot. Var det något mer spännande? Jag ser... Min bil står i vägen. Och en blå Famas. Nej, kör. Okej, okay, let's go. Jag vet inte om vi tappade bort... Nej, han är... Wow, har någon till kompis här framme? Hej, det är värsta GT jag har det här nu, alltså. Åh, oh, vi har bränsit. Åh, oh, nej.
lågt bränsle och någon. Nej, men jag vill vara med i GTA här framme. Det där verkar asnice. Kan vi... Har vi fått en enda träff på honom, eller? Jag tror inte det, va? Vänta, där har vi... Alltså, problemet är att vi är på legit sämst ställe för fight nu. Åh, någon grappler. Åh, jag jagar efter honom. Men vi är på sämst ställe för fight. Ah, kolla, han springer. Kom igen. Skojar du? Wow, varför träffar han inte? Kom igen. Nej, han överlevde. Okej, vi är en kvar där nere. Men det var han som påbörjade hela... Varför fick jag inte träffa något idag, alltså? Han påbörjade hela fighten. Sen så bara drog han med sin grappler. 200 gick ju på den, alltså. Okej, vart tar vi honom? Spännande taktik, tack så mycket. Okej, vi gör typ... Kan vi... Ja, ta bort den här. Jag hatar när man får edits som blir så konstiga. Fattar du vad jag menar? Det vill säga, hur får man... Hur greppar man tag i en vägg när den är så där? När man har gjort en halv och den sitter så där konstigt. Är det någon som har en 200 IQ-taktik för att greppa väggen då? Jag har verkligen ingen aning. Är det någon som satt i den här bilen? Jo, det var någon som satt i bilen. Jag tyckte så... Kolla, det är värsta fighten där borta! Kan vi spränga den där? Kolla, han sitter och chillar där. Ah, nej! Vem är det som skjuter? Han står där borta. Nej, vad obror alltså. Åh, jag vill bort i fighten. Jag vill ha grapplen. Det är no joke. Den är farlig. Vi måste ha den alltså. Okej, vi ser om vi kan ta oss härifrån på något sätt. Alltså, vi fight bakom oss, fight framför. Och 29 skott. Är det seriöst? Åh, okej, det suger. Ska vi köra safe och ta de här borta på vanliga land, eller? Är det Marauders här framme? Jag försöker se om det står någonting om det i chatten. Nej, inte det. Det är någon som står borta i Authority och snipar. Seriöst. Kom igen. Uff. Där. Åh, tack gode gud. Okej, dra en snabb sån där. Jag bara ser för att ha någon i området. Har vi någon som sneakar upp på oss? Ser lugnt ut. Okej, ta grejer snabbt här. Så vi byter bort vår... Ja, minisköldar, perfekt. Plocka minisköldan först. Så där. Okej, vi har fortfarande 3 flares kvar. Ska vi... Jag vet inte. Sparar vi dem eller vad gör vi? Jag tror inte det, va? Bättre att köra hunting. Okej, det är lite knasigt. Jag tycker inte om att vi har bil på... Nej, det här gillar inte jag, alltså. Jag gillar inte det där. Nej, det här gillar inte jag. Inget fan av det här, mamma. Inget... Åh, ja. Det där är jag fan av. Det där är jag fan av. Han kommer ta den och dra där. Nej, gillar inte. Kom igen. Åh, tack gode gud. Problem. Hur långt är vi från att... Åh, nej! Åh, ett hopp är kvar. Tog vi där borta. Jag vet inte för fick han. Jag tror vi fick han. Jag är ärligt talat inte säker för Adam, men inte. Ifall vi gjorde det så vi sjuka huvudet. Jag tror vi tog honom mitt i allt. Visst gjorde vi? Eller? Dödade vi snubben där borta? För vi satte... Jag vet inte vad som hände. Jag blev som Neo från Matrix och började dodge alla skott. Jag tror jag sköt han först med hunting rifle. Och sen så bara plockade han med vår assault rifle. Eller hur? Visst gjorde jag det där? Var det jag som gjorde det? För det såg fett nice ut. Eller hur? För vi hade ju sådana här studspojkar framme som hade shockwave launcher. Och sen en bakom. För jag sa det. Jag bara, jag gillar inte det. Det här är inga... 3 trä kvar. För vi hade inget bra läge för fight. Vi hade precis blivit... Nej, du skojar. Skojar. Jag vet inte ifall... Vem är det här? Vem är det här? Vem är du? Var dödade vi honom innan? Eller var det han som jag trodde vi dödade som inte dödade? Jag är jätteförvirrad. Vem var den här grabben? Vem var han? Var det... Okej. Okay, alltså jag vet inte ifall det... Jag vet inte. Jag har legit ingen aning. Ifall ni undrar vem som är Sveriges mest förvirrade människa just nu så är det jag. Var det 3 personer i fighten som vi dödade nu? Eller var det 2? För på... Har vi fick vi 3 kills från det här området? Eller fick vi... Jag är så förvirrad! Vad är det som händer?
Jag alltid undrar, dödade vi snubben innan, han som vi satte med hunting rifle? Jag tror vi gjorde det, men jag är inte säker alltså. Okej, jag vet inte hur vi lever. Det är ett lite mirakel. Men, för jag bara gick fram för att ta loot. Och så bara var det en till snubbe här. Jag bara, aha, tja, kul. Okej, trevligt, välkommen. Jag lyckas lösa det, så det är ingen fara. Men det är bara lite av en chock. Jag vill typ gärna samla lite trä. Så här, andas lite, kunna vänja mig vid nya tangentbordet. Så här, tänker jag på att vi kör med green screen nu. Men nej, det var bara rätt in i matchen. Det var ingen snack om saker alltså. Okej, vi har en traktor där framme. Kan vi bara plocka lite trä? Okej, ta lite mer trä. Vi har bra med medkit. Vi har bra med HP. Vi har typ använt så många sköldar den här matchen. Det är helt stört. Vi kör så här. Vi kör lastbil. Kan man ta traktorn förresten? Nej, vi kan inte ta den här heller. Den är... Åh, man. Jag trodde vi kunde ta den. Vi har... Ja, kul. Vi ska över hela kartan alltså. Okej, det är vi ska typ 200 meter alltså. Så jag springer så här. Längd av en fotbollsplan. Jag bara, men vi ska över hela kartan. Men ni fattar vad jag menar. Jag blir ofta så. Alltså, så fort jag ser att jag ska springa mer än 20 meter. Jag bara, nu är det Tour de Fortnite. Ska jag vela kartan. Men det är så att de tog bort vattnet. Alltså när vattnet fanns, då var det aldrig något knas med kartan. Alltså det spelar ingen roll vart på kartan man var. Så här, man tar sig överallt. Det är bara simma. Alltså nu är det liksom... Det är mycket springande. Okej, jag ska bara kolla. Vi checkar kistorna först. Det kanske finns fett bra kistor här. Behöver vi inte ta och käka alla svampar. Kolla här. Okej, hunting. Ja, jag tar gärna huntingen för vi kan... Okej, vi gör så här. Så där. Och sen så plockar vi hunting så. Ni såg innan, vi gjorde magin med hunting alltså. Oavsett för dödade eller inte, så fick vi i alla fall fel träff på honom. Jag tror den räddade vårt liv, den här träffen alltså. För som sagt, jag vet inte ifall vi lyckas döda honom direkt efteråt, eller ifall vi bara försvagar honom. Men vi träffade bra, det gjorde mycket. Jag tror jag hade typ 5 HP när vi överlevde där innan. Lite av ett mirakel att vi lever just nu för att vara ärlig. Not gonna lie, alltså not gonna lie. Okej, vi har någon som har byggt upp en box där borta. All right, soft. Var det inte Dr. Disrespect som gjorde det? Alltså? Ja, han har ju de här sköna, sjuka transitions. Det är ju tack vare, är det en tackare? Hörde jag någon här? Men han har ju sina sjuka transitions, typ när han sitter i... När han typ så sitter i olika så boxar i spel, typ sitter i sin bil och kör, ser ut som. Det är ju alltid tack vare green screen. Det är ju bara tack vare det liksom. Så man kan göra allt sånt där. Så det är nog nice. Jag ska inte tacka dig till helikoptern. Men med tanke på hur den ser ut så tror jag att vi kommer tacka dig till helikoptern. Jag tror inte någon idé att nudda den där ens. Alltså. Ett skott och vi döda liksom. Okej, vi har någon där uppe i boxen. Så vi har lite dålig med match. Det är det. Det känns lite som att sitter någon bakom också, den här greenscreenen på mig. Eller på. Alltså, precis, den är precis bakom så att allt jag har... Är det fiskar eller spelare? Jag tror det fiskar. Ja! Oh! Allt jag ser är verkligen... Jag vet inte... Alltså, jag vet inte vad som händer. Aha. Alltså jag vet inte, jag känner mig så öppen. Jag känner att det står så många, exakt, det blir så många håll att bli skjuten ifrån. Okej, blev han? Okej, det är fortfarande, han i boxen nere fortfarande. Okej, plocka den här snabbt. Ajajajajaj, kan vi byta sådär? Och så tar vi en vanlig sniper istället. Och det där fanns sögan som sköt oss innan. Kolla, se ifrån pikar. Ah, tänk ifall jag satt dem där, det hade varit det sjukaste. Kom igen, han kommer inte pika än va? Kan vi baita fram en... Vi baita fram en peak, tror ni. Vad är det där? Är det en flare gun, eller? Ja, det var bra. Jag tror inte han targade oss med det här. Jo, där kanske gjorde. Okej, okay, vi pushar över. Vi hoppar över vattnet. Och så drar vi upp till kullen där borta. Ah, just nu är vattnet så strömt. Det är åt fel håll. Vi simmar mot ström. Suta! Jobbigt! Ah, jag ber vad drygt. Vänta, har vi någon snubbe? Är andra snubben under honom? Ja, vänta! Taktik, vänta! Vänta, vi teamplayar utan. Vi gör så här, jag baitar honom, för jag hoppas att den andra... Eller så gör vi så där. För det jag hoppas är att den andra slår ner... Nej, han hade launchpad, eller vad hade han? Sluta! Nej, det är värsta taktiken! För kolla, vi andra spelaren där, alltså. Så jag tänkte att han kommer slå ner, medan jag försöker baita och inte... Inte låtsas som inget. Han kommer... Åh, skojar du.
Så där. Och sen upp här. Upp. Okej, okay, duktig minisköldar. Han är där nere. Okej. Vi har bra high ground på honom. Vi har bra grejer. Vad konstigt att han bara... Tja, jag har typ 100 HP. Jag kommer flygandes med... Wow. Skojar. Tack gode gud alltså. Jag vet inte varför han bara drog rätt mot det där droppet. Första matchen på dagen alltså. Det där var 9 kills eller? Tack gode gud att han snubben där i slutet med grappler bara pushade på oss. Hur många kills hade vi? Vi landade på så många som 9 stycken. Första matchen. Green screen och allting alltså. Det här är nice. Det här var fett kul. Bra match, bra kills. Accuracy är inte jättebra. Vi behöver inte snacka om den, men killsen snackar vi om alltså. Mina vänner, tack så jättemycket för att ni kollat. Också världens taktik komplett. Ifall ni vill ha chans att vinna de här grejerna, hoppa in på min Instagram. Den borde vara live, giveawayen borde vara live redan nu. Och om inte om typ bara någon dag eller något. Så att, in på Instagram och med och tävla om det här. Och som sagt, länkar i beskrivningen. Alltid med komplett kampanjen och back to gaming. Bra lir alltså. Fett bra lir, fett kul att lira. Tack för att ni, vänta. Level 100 också. Nej, du skojar, vi är inte 100. Purchase one level, är vi? Är vi? Nej, vi är inte 100. Jag har fått 9 kills. Vi har öppnat varenda kista där ute. Vi är fortfarande inte 100. Wow, jag skäms. Jag bara, vi ska nå level 100 idag. Det är andra gången jag ser att vi ska nå level 100. Och vi vinner matchen med typ 10 kills. Och vi fortfarande inte nå level 100. Mina vänner, nästa gång ska vi nå level 100. Oh, jag skäms, oh, det är illa alltså. Ursäkta, tack för att ni kollat. Vi syns nästa gång och då ser vi till att nå level 100 alltså. Tills dess, ta hand om er. Ha det bra, tja då.